ska du sova. Godnatt. En pojke? Och bada? Anka? En bil? Bra! Och en säng? Ja, de äter namnam. Ja, namnam. Den. Två. Tre. Tio. Kan du flörta till mig? Vad duktig du är på att flörta. Ska du ropa på hästen? Hur ser det ut? Sluta. När Sebbe ska gå till Statoil, då är det bara att följa med. Eller hur, Vincent? Ja, lär dem. Kände att du passade i skorna, eller? Ja. Bra köp. Tack. Kan du säga tack? Bajs. Bajs. Tack. Tack. Gå och bajsa nu. Han kommer dö. Nu ska Tim gå och bajsa. Vad gör du? Tack! Vad säger du? Ska du läsa för mig? Nej. Läppa. Nej. Nej. Okej. Herr och fru Ekorre har också hört Arturs skrik. Oj. Oj. Nu. Nu. Åh, tjung. Så är jag. Och tjoflöjt. Tjung. Åh, tjoblang. Nu vart det en koja. Ska du bjuda Tim på kaffe i kojan? Mm. Okay. Varsågod. Nej, hästen var inte inne. Men hästen är ju bakom dig. Har du sett bakom dig, Hugo? Har du sett bakom dig?
Ja, hej! En stor! Ja, den är stor. Den är stor! Lube, den är stor! Ja. Flörtas du? Få se. Snyggt. Åh! Nej! Titta på den, Ova. Vad står 45 med den? Bra! Fram och tillbaka! De här små satt ner. Nej, den där får jag ett litet fall. De sitter säkert längre ner. Där tar de en sprung, de får sjunga den här kärleken. Vi får stå alltid 3 meter ifrån dem och så sjunga. Alltså, det var så fint att jag bara, tårarna bara sprungta på mig. Wow. Wow.
först då? Får jag en puss? Vincent, får jag en puss? Ser du mig inte? Jag är bakom här, bakom!